Hej på er! Här är Annika i En by på landet. Och idag sitter jag i växthuset. För nu är det faktiskt 20 grader här inne, så jag kanske måste knäppa upp jackan så småningom. Om det låter någonting så är det då att vinden tar tag i dörrarna där lite grann. Så de kan stå och smälla lite, men det är inte så blåsigt. Men det kommer lite vindpustar ibland. Och solen skiner ju, det är ju så fantastiskt. Jag tänkte att idag måste jag vara lite ute åtminstone. Om jag så inte får så där jättemycket gjort, det spelar ingen roll, men jag måste få vara utomhus. Det är ju lite svalt i luften fortfarande, absolut. Så att det är ingen värme mer än här inne då. Men det är bara att klä på sig. Och jag har ju varit ledig den här veckan då. Och jag har ju sytt en hel del. Jag hade ju ganska många beställningar nu den här gången också. Så att jag har nog bara ett par stycken kvar som jag ska göra nu. På de beställningar som jag har gjort. Så jag har varit och postat några nu på morgon. Så att jag har postat lite i taget då under veckan. Men det är jättekul. Jag får tacka till er alla som handlar om mig. Det betyder ju mycket. För mig och mitt företag. Och nu kommer jag väl göra så att jag kanske syr lite ibland. Men då lägger jag upp ett litet lager. Och sen återkommer jag i någon film här och talar om när jag kommer att lägga ut dem där till försäljning på Instagram. Så att jag har inte bestämt någonting. Utan jag tänker så här att är det fina dagar så ska jag vara ute så mycket som möjligt när jag är ledig. Och sen kan det bli lite kvällar och sådär. Eller ruskiga dagar att jag sitter och syr lite grann. Det var något som lät, men det var nog grannen som åkte fyrhjuling tror jag. Det är ju lördag idag och då är det inte så där jättestor trafik. Men folk är ju hemma istället. Inte bara pensionärerna utan även de som yrkesarbetar. Så tack till er som handlar och som sagt, det kommer mera så småningom. Så har jag fortfarande mina tomater här. Jag har inte ställt ut fler än de jag visade lite litet svep där i förra avsnittet. Men det har ju varit kalla nätter så att jag har ju fiberduk på dem. Och sen har jag satt bågar här också så jag har ett lakan också som jag kan lägga över som ett extra lager. Men nu glömde jag det i natt. Men de verkar ha klarat sig bra ändå. Jag kanske behöver vattna på dem lite granna. Det kan vara också så att om det är för blött så är det ju risk att det fryser omkring. Så att man ska nog inte ha för blött heller. Nu växer de ju inte så mycket då. Men de blir ju knubbiga istället. Så att det blir nog bra. Det får ligga på lite där även dagtid för säkerhets skull så jag inte glömmer det helt. Sen har jag ju bakom mig här. Har jag ju då kosmos eller ros, nej vad säger jag nu? Candy trap. Jag har aldrig ihåg vad saker heter, men jag ska ta ut en rosenskära. Det har jag olika sorter här. Och de gror ju bra så här när det är lite svalt. Jag sådde ju sallad förra gången också. Och jag såg att någon i alla fall, den här nyaste som var nya frön. Där har jag i alla fall sett att det har börjat att gro lite. Fast jag har inte granskat så noga de andra heller. Sen har jag kål här, olika sorter. Och de har börjat att titta upp. Lite smått, så det är några stycken på varje. Det var brysselkålen, den ska jag ju ha själv till mesta del, så jag behöver inte ha så många. Det räcker nog det som är. Och det kommer lite efterhand där tror jag. Och nu kommer Sören. Ja, nej du ska inte gå. Inte trampa där. Sören. Det är fint att det är plantor där under. Oj, nu krasslar det. Jag ska flytta mikrofon lite.
Nej. Han har inte riktigt koll på var han får gå och inte får gå. Han mår bra. Är ju ute mera när det är sköna dagar i alla fall. Ligger och solar i solen då. Han har inte börjat fälla så mycket än. Men jag får väl... hala byxor jag på mig. Men jag får nog lägga fram borsten lite grann så vi får ta ett tag ibland. För jag brukar ju sen lägga ut katthåren till fåglarna. Så de har lite att fodra sina bon med. Så småningom. Såja. Där får du sitta. Jag har faktiskt inte tömt holkarna i år. Det blev inte av. Och sen har jag ju då den här holken som jag har kamera i. Där bodde ju pilfinkarna i fjol. Och gjorde en liten grotta så de har ju tak över sitt också. Och jag hade inte hjärta att riva ur det där. När jag ser att de höll på och bättrade på lite grann och så. Så att jag hoppar över i år med holktömningen. Så får vi se hur många det är som blir bebodda i år. Det har ju inte kommit några långväga gäster än. Annars har det talats om att de här långväga flyttarna som kommer från söder om Sahara. En del har varit väldigt tidiga år, som svalor har man sett då på såna här. Det är väl på Öland, södra udden och lite på västkusten också där då, där de liksom kommer i land, va? Och det är lite fågelräkning och så. Men det kan ju vara lite svårt när det blir såna här köldknäppar, så är det lite svårt för dem som fångar flygande insekter. För då är det ju inte så mycket som flyger. Det kan ju vara kryp, kan det ju vara på stammar och i gräs och sånt. Men så det är ju bra om de inte kommer för tidigt. Men det var på grund av att det var så varmt längre ner i Europa. Så det var riktigt hög sommarvärme där. Och då blir de lurade att dra sig uppåt. Men de har ju vingar så de kan flyga tillbaka lite längre söderut. Om det blir för kallt och för brist på mat för dem. Annars så är de ju igång. Pilfinkarna kollar ju i holkar och blåmesar och sånt. Så att de övervintrarna, de är ju igång och planerar lite för familjeplanering. Mm. Nu la han sig där i hörnet på den odlingsbänken. Det skiner solen in lite grann. Så det var ju skönt. Så att det blir ju spännande att se. Och jag har ju hört då, lite fågelsång är det ju. Nu är det inte så mycket så här mitt på dagen. Men jag hörde faktiskt gransångare. Det kan inte vara någonting annat. För ett par, tre dagar sedan. Som var här i närheten då. Och de brukar ju inte häcka så här långt söderut. Eller jag brukar inte ha här omkring i alla fall några sådana. Men det kan ju vara på genomresa. Men det talas också om nu att det finns en sydligare variant utav gransångare. Fast de låter visst likadant. Så att de har ingen skillnad på sången. Men det finns en del andra fåglar också som man har en sydlig och en nordlig variant utav dem. Och det kan bero lite ibland på hur de deras flyttningsvägar. En del kommer mera ifrån Östeuropa. Via Finland och över hit. Då kommer de oftast upp i norr. Och så kan det vara en annan population då som kommer söderifrån och upp i landet här. Så att, men lärkan sjunger ute på gärdena. Och det kvitter emellanåt. Ja, det är härligt. Så nu måste man vara ute lite. Jag kände det att jag måste ha en lite utedag nu. Så länge det är fint så kan jag gå och småpyssla lite i alla fall. Men jag har ju inte, eftersom det har varit så kalla nätter här nu, så har jag inte sått något här än. Vi vet ju inte hur maj blir än heller. Annars har jag tänkt att jag ska så ärtorna i pluggbrätten ganska snart.
Men jag väntar och avvaktar lite grann på det här med nattkylan, för det är ju dumt. Ärtor klarar ju en del kalla dagar så. Medan bönorna är ju väldigt känsliga för frost. De blir angripna av frosten direkt. Men som sagt, ärtor kan man börja med lite grann. Jag har inte gjort så där detaljplaneringen om var jag ska sätta vad. Jag skriver upp vilka bäddar jag har sått det och det i då. För att det ska bli lite rotation på det, så det inte blir samma efter varandra. En del växter kan ju ha lite, behöva växelbruk mer än andra. Så att så är det. Ska vi ta och gå en liten sväng? Det fläktar ju lite grann som sagt, men inte så mycket. Men vi kan ju gå och titta lite och prata lite om det som är aktuellt när man ser sig omkring. Om vi ska börja längst upp här i hörnet på tomten, så har vi ju dammen här som jag grävde i fjol. Och jag tänkte att det gärna får komma lite grodor och sånt, men det kan vara lite för skuggigt här för dem. När de har sin parningslek och sånt, så vill de nog ha lite soligt, tror jag. Att de kan njuta av värmen. Men de kan ju vara här senare i sommar. Det går ju bra. Och om vi tittar över tomtgränsen här, så det har ju blivit löv på hägg. Jag har ju väldigt mycket hägg här, och det är ju väldigt vackert. Men om ni ser där, på andra sidan staketet och ovanför grannens tomt, där är det en annan markägare än den som är precis bakom mig. Och det är ju så höga träd där som skuggar mitt växthus. Jag får kanske skicka en liten förfrågan till markägarna där om de kan tänka sig att ta ner lite granna. Annars så växer det ju vitsippor här också här ute. Det är fint. Det är lite blött där, så jag ska inte kliva där, men jag ser att det har kommit lite ramslöksblad. Vi zoomar in lite grann. Jag har ju planterat in ramslök här. Och där ser ni bredvid vitsipporna där, så är det sådana ramslöksblad. Och det sprider sig väldigt bra. Men det är inte så många av dem som blommar. Det kanske tar några år innan de går i blom. Men jag har ju satt kabbleka där också, så den börjar att blomma nu. Kommer kören efter mig här igen. I de här bäddarna tror jag inte jag hade något i fjol. Det är ju på grund av skuggan då som jag gör allt mindre här. Hade jag ju ärtor och bönor, och där ska jag ju flytta de ställningarna då, så de ska stå någon annanstans. Och så ser ni att det behöver rensas. Det är ju ogräs i alla här, mer eller mindre. Nu blir det lite skugga och lite sol vartannat här, så här ser ni, här kommer det. Här kommer kirskålen. Ja, och stråna där, det här är ju kikrötter. Sen har jag det här som jag kallar för min perenn rabatt, för det är sparris här närmast. Och längst bort så har jag kungsmynta, alltså oregano. Sen ligger det lite grenar här från i höstas när vi beskar plommonträdet där. Nu är det ju tal en del om på nyheterna om det här att det ska vara förbjudet att elda i trädgårdarna, och det är lite olika kommuner som tolkar det där lite olika. Men jag har ju aldrig eldat någonting i trädgården. Utan löv är ju väldigt värdefullt att
täcka med och ja, man kan mylla ner det. Så det bryts ju ner. Och så grenar och sånt. Sånt här som ligger här nu, då kommer jag att köra i min kompostkvarn. Och så blir det ju mellan gångarna har jag hittills lagt det. Men man kan ju även använda det som under buskar. Man kan köpa täckbark, vet ni. Men man kan ju lika gärna göra egen täckbark och täcka med om man vill under buskar eller sånt. För att hindra ogräs lite grann. Och det bryts ner så småningom. Och jag tänker att när det jag har här nu bryts ner för mycket så där så att det blir mylla och det börjar att växa ännu mer ogräs där. Då kan jag häva över det i odlingsbäddarna. Och så gör jag nytt flis här emellan. Så att ogräs och sånt kan man ju också använda som... man kan ju göra gödselvatten, man kan göra väldigt mycket med. Och gräsklipp och allt, så att inte behöver man elda något. Det finns liksom inget behov av det. Om man inte tar ner något jättestort träd. Men när jag har gjort det, senare år i alla fall, då har jag ju flisat det jag kan flisa. Och sen så har jag då använt till ved. Det som är lite grövre. Så att det är bra att återbruka också i trädgården med det som finns där. I de här lite högre kragarna så ska jag ha rotsaker. Eftersom det är lite djupare då, så att det är bra för morötterna och sånt. Palsternackor. Men här jag har övervintrat här lite perenner, så att de ska jag ju gräva upp och flytta på eller sätta kruka. Så här har jag ju då fingervårdsblommor som sitter. Och det är några stycken borstnejlikor där också. Och här så har jag flocknävor. Det är ju sån växt som är lite marktäckare så att de sprider ut sig med jordstammar. Så det är väl bra om man vill kväva något annat ogräs. Sen har jag krukor här med vinbär. De har ju börjat att slå ut här nu. Så. Ja, det är svarta vinbär. Det känner man ju när man gnuggar ett blad. De röda vinbärna luktar inte så mycket, men svarta vinbär luktar väldigt gott utav just svarta vinbär. Jag har visst lite praktbetonika här också, ser jag. De små, lite ludna bladen. Så allt det här måste jag gräva upp och jag ska nog fylla på lite jord också, tror jag. När jag direkt sår morötter och sånt, det kan jag ju inte använda en silage. Man kan ju lägga strängar emellan lite så, men det mesta ska vara öppen jord då. Så får jag vakta lite på det. Så inte sniglarna kommer. De åt ju upp de som grodde i fjol. Så jag fick inga morötter i fjol. Sen har jag några vivor här. Och det, ibland tror man ju att man ska komma ihåg allt. Men jag är lite osäker på vad det är för sort. Men det är ju något som jag har sått. Det ser jag ju. Eftersom de är så små. Det kan vara jordvivor faktiskt. Eller vanliga gula gullvivor. Så blommar bollviverna här redan. Jag hade ju lite tankar om att jag skulle starta försäljning tidigare just därför att kunna sälja sånt som blommar tidigt. Då. Men det ser ni att det kommer för tidigt i alla fall. Så det är på grund av kylan så får jag vänta till mitten på maj innan jag börjar försäljning. Här växer det också. Men jag kommer att sälja de här, så att sätter man dem sen i trädgården så blommar de ju nästa år. Det är bra att de bara får rota sig lite grann innan och blir lite kraftigare. Och här kommer en massa med kirskål. Så att det här får jag ju gräva lite, få bort rötter. Så får vi se vad jag ska sätta för någonting här. Jag har ju som sagt inte bestämt det än. Men det är ju när det är öppen jord som det är bäst problem med ogräset. När jag täcker med en silage så kommer det inte upp lika mycket.
Här har vi ett annat livskraftigt ogräs som heter parksallad. Tyvärr så är det ingen ätbar sallad. Inte, det är i alla fall inte marknadsförs som det är än så länge. Men ja, här är det också lite att göra. Det är ju sånt där förskräckligt som sprider sig också här i byn. Har vi väldigt mycket sånt. Och speciellt då där man inte det klipper man, där man klipper gräset är det inte lika farligt. Men på gräsmattorna då. Men just så här då under buskarna och sånt. Kanter och sådär så blir det ju. Blir det så. Men här ska det läggas på en silage och så sen. Så vi hoppas att de blir nedtryckta. Sen har jag kvar där ser ni utav kålen alla stammarna. Så det ska rivas bort. Ja, jag blir riktigt inspirerad faktiskt när jag går runt här. Att jag ser vad jag får gjort idag för någonting. Nu är också tiden när man kan sätta igång och bekämpa sniglarna. För att nu så är de ju små. Jag tror inte att de här största övervintrar utan de lägger väl ägg som kläcks så här då istället. Och kanske att en del små också gräver ner sig och övervintrar. Jag har inte 100% koll. Men nu är de ju inte så många i alla fall. Så att då får vi börja och spana efter det. Och ett sätt som är bra det är att ha lite brästumpar så här liggande. Om man nu inte har den där perfekta trädgården där det inte får ligga någonting extra framme. Men jag har ju brädorna här först och främst för att hålla ner täckduken som är under här. Så i skarvar och sånt där så lägger jag på det för att det inte ska åka upp. Men då har du också den effekten att här gömmer det sig saker. Och sniglarna, ska vi se så att vi får in den rätt här. Här ser ni den. De gömmer sig ju här under dagarna. Och så ska man titta under, där sitter den också. Sen är det ju lite maskar de ska vara rädda om och gråsuggorna ska man vara rädda om. Men här kan man gå på dagen då och kolla och så avrätta dem. Jag har även feramol som heter snigeleffekt. Här har jag nog hällt över här i en annan förpackning. För då är det lätt att bara öppna det locket och strö ut lite så. Annars så kommer det ju en stor påse. Men det här är smidigt då liksom när man ska gå i trädgården och sprida lite. Så att jag kanske ska ta, nu tog jag ihjäl dem där med bara en planteringsspade här. Men jag kan också lägga lite på dem ska vi se. Ska vi se om jag kan göra det här. Kan man, eftersom de gömmer sig här under så kan jag ju sprida ut lite grann där så. De här bladen som sticker upp lite här och var som har förvildat sig här. Det är ju inte gräs. Utan det är skogslök. De sprider sig ju gladeligen. Men nu är ju den bästa tiden för dem att använda. Man kan använda det som ja, istället för gräslök eller vanlig rök eller så. Finhackade. Man kan, det finns soppor som heter, det kallas ju för kajp också på Gotland. Så att om ni googlar på kajpsoppa så kan ni hitta det, recept på det. Så det har jag gjort ibland. Jag kanske skulle satsa på det och använda all den här löken jag har. Kan hända till och med att jag har gjort någon film om det för länge sedan. Jag minns ju inte vad jag har gjort för flera år sedan. Jag har liksom inte riktigt något register på vad jag har tagit upp och inte. Men det är mycket möjligt att jag har pratat om det någon gång. Men som sagt, det är bara att googla så finns det recept på det. Och det räcker ju bara att liksom ta i dem så här så känner man ju att det luktar lök.
Så att det finns ju ofta i gamla trädgårdar och där det en gång har legat torp och sånt där, så bara man går ibland så kan man känna lökluften, lukten. Så att det är sånt som går att använda. Jag får väl ta och tacka för mig nu då för den här gången. Jag får fortsätta och pyssla lite grann här. Tack för att du tittade och sen så ses vi någon gång nästa vecka igen. Hej då!